Sådär, nu så, nu ser ni allting där. Välkommen Joakim, välkommen Niklas, välkommen Alexander, Cecilia, vad roligt. Så hörni, jag precis som inbjudan till den här så skrev jag att jag kommer hålla det här samtalet väldigt tajt, väldigt informativt, väldigt pang på. Somna av er kanske tycker att jag låter stressad, men det handlar bara om att jag vill sända så mycket värde som möjligt. För jag vet att er tid är dyrbar och ni har ju faktiskt tagit hit på fredag den 13. Bara det är imponerande. Så för er som är lite skrockfulla, ni fick en påminnelse. För er som inte är skrockfulla, ni behöver inte bry er om det. I alla fall, jag tänker att vi hoppar direkt in. Precis som du säger, jag har de senaste 5 åren intervjuat över 1000, jag skulle säga någonstans närmare 1300 företagsledare. Och när man ställer många frågor till många företagsledare, då visar sig också mönster. Och från de här mönstren så har jag plockat 3 stycken egentligen insikter som jag vill dela tillsammans med er. Och jag kommer vara pang på nu i det här webbinariet, och sen så får ni jättegärna, ni som vill, ha tid, stanna kvar därefter, så kan vi köra en liten snabb Q&A. Jag kommer självklart följa upp efteråt tillsammans med ni som har varit här. Men jag tycker vi sätter igång. All right, jag hoppas att ni ser och att ni kan lyckas följa med. Så, jag går rätt in. Det är flera som jag känner som är med här i webbinariet. Det är jättekul. Det är flera av er som är helt nya också. Och för er som inte känner mig, Alexander Slott heter jag. Jag har egentligen hållit på med försäljning de senaste 20 åren. Jag har varit med och drivit upp ett par bolag. Jag jobbar som försäljningschef och drivit säljteam. Framförallt inom sälj, men också inom kundservice och service. Det har egentligen varit min genomgående erfarenhet. De senaste 5 åren, som jag också kommer fokusera på, de här mötena jag har mött när jag mött många företagsledare, så har jag drivit upp ett bolag som heter Top of Heart. Och vi hjälper framförallt bolag inom business to business, inom tjänste- och konsultverksamhet, att kapitalisera på sitt renommé. Jag kommer gå väldigt mycket in på det. Hur gör man det då, och hur skapar man de här rekommendationerna? Och i då samtalet med alla de här företagsledarna plockar man 3 principerna som jag kommer gå in på. Och förutom som konsultorganisation vi är, så har vi också utvecklat en plattform. Jag har varit med och implementerat många olika typer av CRM-system. Jag har aldrig tyckt att ett CRM-system har funkat gott nog. Så vi konstruerar en ambassadörsplattform som heter Alice, som vi då kopplar emot befintliga CRM-system eller befintliga affärssystem för att komplettera i den här processen som är så viktig. Men jag kommer inte hålla på och prata mer om det här. Det var lite bara bakgrund om vem jag är och vad jag gör till vardags. Så, den här frågan har jag ställt till så många chefer, och efter ett tag börjar man se ett mönster. Hur har ni lyckats skapa tillväxt? Och ibland kan ni, och ni kan säkert tänka er själva, ni möter många människor och ibland kan man bli förvånad över hur vissa har lyckats extremt bra och andra kanske inte lika bra. Men när man börjar ställa vidare frågor så börjar man upptäcka en del saker. Och den första insikten som jag fick efter många av de här intervjuerna, det var, som jag brukar kalla, som jag säger då, insikt nummer 1. Och det är, var kommer tillväxten ifrån på riktigt? Och nu låter det här nästan lite larvigt. Det låter nästan lite för enkelt. Men för att visualisera det här, och också för er, så kan man säga att tillväxt i ett bolag kan egentligen komma på 3 sätt. 1 är försäljning. Och det spelar egentligen ingen roll om du är Ingvar Kamprad, som en gång i de småländska skogarna i början på 1900-talet var tvungen att sticka in huvudet i grannen och fråga: du, ni är ju 4 familjer, varför har ni bara 3 stolar? Här har du en stol till. Där började han sin resa med IKEA, som sen blev ett gigantiskt konglomerat. Till Lisa, som jag träffade nu på Epicenter, som är en, vad kan man säga, en tech-hub i Stockholm för nya startups. Jag ska inte nämna hennes efternamn, men via en kompis fick jag reda på att hon hade fått in 21 miljoner dollar till en ny app som man har fått från ett venture capital-bolag i USA, i Silicon Valley. Som skulle göra vår då, den här appen skulle göra vårt liv någonstans 1000% bättre. Och det spelar ingen roll om du är Ingvar Kamprad i början på 1900-talet eller om du är Lisa i dagens moderna samhälle där appar har en, ja, där vi säljer appar till varandra. Alla måste bevisa att du kan sälja. Du måste kunna sälja till de här 5, 10, 15 första kunderna.
Annars har du ingenting. Och kommer du med en ny produkt eller tjänst till marknaden, så är det den här vägen alla måste vandra. Och det är inte så konstigt heller, för tittar man på, så är det ungefär 98,7% av alla bolag idag i världen, om du tittar, som styrs den här vägen. De manageras både på C-level-nivå men också på ägar- och ledningsnivå från det här. Och varför då? Jo, det här är ju ett numbers game. Det vill säga, du måste ringa 100 samtal. De här 100 samtalen leder till 10 möten. De här 10 möten leder till 5 offerter som leder till rätt. Till en ny kund. Och det här någonstans, den här kedjan, den går att räkna på. Och man har då lagom bra förutsättningar som en bra kultur och ja, andra förutsättningar som man måste ha för att kunna utföra sitt arbete, så kan man räkna på det här. Sätter man 2 säljare, då är 200 samtal och så vidare och så vidare. Och det är bra. Det är jättebra. Och vad som sen händer då längs med tiden, det är att man börjar kunna marknadsföra sig själv. Och det här är ju någonting som faktiskt bara de stora bolagen, titta Coca-Cola och GE, nu vart det mycket amerikanskt här, men det finns ju stora bolag i Sverige också som bara haft möjlighet till att marknadsföra sig själv. Och med dagens teknik, sociala medier och så vidare, så har ju vem som helst egentligen möjlighet. Jag menar, jag sitter ju här med er. Jag som ett betydligt mycket mindre bolag om man jämför med Ikea eller någon annan jätte. Jag har också möjligheten att sticka ut, marknadsföra mig och kommunicera tillsammans med er. Jag är inte en expert på marknadsföring, men jag läste en intressant Gartner-rapport 2009. Jag läste exakt samma Gartner-rapport 2019. Och det var någonting jag fångade med mig där som jag tror kan vara superintressant för er också. Och det var det att 2009, då var man tvungen att visualisera sitt varumärke 4 gånger för att påverka ett köp av en potentiell kund. Idag, 2019, är det 16. Oavsett om man debatterar om det exaktheten i siffran, så talar det sig tydliga språk. Det kommer bli tuffare och tuffare och tuffare att sticka ut i den här mängden. Med marknadsföringen idag, med sociala medier, så är det enklare än någonsin att marknadsföra sig, men det är svårare att sticka ut och faktiskt nå fram. Och lite samma sak är även med försäljning. Det har varit svårare och svårare att nå de cheferna, de beslutsfattarna vi vill åt. Och jag brukar kalla marknadsföring, det är ett attention game. Jag måste få din attention. Får jag inte din attention, då kommer du inte lyssna på mig. Kommer du inte lyssna på mig, så kommer du definitivt inte köpa av mig. Och det här vet vi, och det är de här två delarna egentligen som de flesta bolag idag jobbar med eller jobbar kring, lägger budget, lägger tid, engagemang kring. Men då tror jag också att man går miste om väldigt mycket potential. Och det var det här som var en av de insikterna som väldigt många av de riktigt framgångsrika konsult- och tjänstebolagen som jag mötte också tittade på. Och det var ditt renommé. Har du ett rykte på marknaden, då kan inte jag hjälpa dig. Då får du gå till en PR-byrå och få krishantering. Men ditt renommé, det vill säga när du har gjort riktigt, riktigt bra jobb. Ditt renommé är ju människor som där ute, man kan kalla dem ambassadörer eller champions eller fans. De är ute och de pratar om er. De är den som ni har. De pratar gott om er i tredje hand. Och det som är intressant med det här är att det läggs otroligt lite fokus generellt sett. Men de bolagen som är riktigt, riktigt duktiga, de har också en strategi här. Och till skillnad från de andra, så är det här ett appreciation game. Du måste uppskatta de människorna runt omkring dig som är där ute och talar gott om dig. När du får en rekommendation, tacka för den. Vi kommer gå in lite i det lite längre fram. Men de här tre delarna är någonstans så som du kan skapa tillväxt i ditt bolag. Sen under det här, nu förenklar jag om verklighet någorlunda, men under de här delarna sen så finns det ju jättemycket detaljer, strategier och processer. Men övergripande är de här tre delarna som kan bringa. Och det som jag skulle vilja att ni själva funderar på nu när ni sitter här, och framförallt efter, det är ju att se, vad lägger vi vår tid någonstans? Och jag möter ju bolag idag som lägger 100% försäljning, 0% på marknadsföring och 0% på renommé. Ja, de får ju rekommendationer via renommé. De kanske får någon som går in via deras hemsida
alltså om man kallar det inom marknadsföringssegmentet via deras hemsida och klickar sig in. Men det är ingenting de lägger tid och engagemang kring. Och det är inget rätt och fel återigen. Jag dömer ingen och bedömer inget här, utan bara att konstatera hur er verklighet ser ut. Och jag möter bolag som har 100 försäljning, 0 marknadsföring, 0 renommé. Funkar hur bra som helst. Jag möter de som har 10% försäljning, kanske 20% marknadsföring och 70% renommé. Och kör det som en strategi. Jag möter de som har 0 försäljning, 0 marknadsföring och 100% bara rekommendationer. Och då är det lite sådär, då kommer det oftast också frågeställningen. Okej, hur jobbar vi vidare med det här? Och då kommer också... Ursäkta den här sliden, för den ser lite 90-tal eller nästan 80-tal ut. Men jag var tvungen att vispa den strax innan vi skulle köra igång här. Jag har inte hunnit göra den här snyggare än så. Men jag ville visualisera någonting som jag tänkte ta muntligt. Men det var någonting som väldigt många företagsledare kom i feedback kring. Att så här, vi kan med försäljning och marknadsföring. Vissa sa vi kan bara med försäljning komma till första dollartecknet. Andra sa vi kan komma med marknadsföring till första dollartecknet. Det vill säga de här små kunderna. Sällanköpskunderna, de köper någon gång eller något sånt där. Det kan vi marknadsföra oss till. Men vill vi skapa bättre, långsiktiga affärer med bättre marginaler? Ja, de här två dollartecknena. Ja, då kan vi ibland nå, då behöver vi också komplettera med försäljning. Alltså det vill säga vi måste möta kunden. Vi har en komplex affär. Vi säljer liksom inte Alvedon på apoteket. Det behöver man inte. Den är inte så komplex. Den är en snabbrörlig konsumentprodukt. Men så många av er som sitter med i seminariet idag, ni har ju komplexa produkter och tjänster som kräver förtroende. Då måste man mötas. Men det som var intressant i det här, det var okej, när jag ställde de här lite mot väggen så frågade jag okej, är det absolut största kunder? Om ni segmenterar ut era absolut största kunder, de topp tre, de som ni har bäst marginal på, långsiktigast relation med och så vidare, hur har de kommit in? Och det här slog aldrig fel. För att få de här tre feta dollartecknena i mitten, de kom på renommé. De kom på rekommendation. Det var någon som hade pratat med någon som hade pratat. Du kommer aldrig åt de här riktigt, riktigt stora affärerna genom att ringa någon. Du ringer ingen på Kinnevik eller på någon annan, på Bonnier högt upp. Du kommer liksom aldrig in där. Utan ska du komma in den vägen, då måste du ha en strategi för vem känner jag som känner någon. Och börja titta nätverksvägen. Och det här, det var en superinsikt jag fick. Jag hoppar vidare direkt. Behåll era frågor om ni har frågor så svarar jag jättegärna på dem på slutet. Insikt nummer två. Sluta arbeta smart, arbeta basic. Idag, framförallt kring marknadsföring. Alltså har vi inte marketing automation, inbound marketing, så har vi andra system och vi har mailsystem som liksom automatiserar och massor med grejer. Vi har massor med smarta funktioner, appar. Jag såg också en sån här rapport som är rätt rolig. Vi har gått från, jag tror det var bara typ 8 år tillbaka så hade vi 50 olika marknadssystem. Idag har vi uppåt 8000 marknadssystem. Visst, många faller bort men många kommer också till. Vi vill bli smartare och smartare och smartare. Och någonting som många av de här företagsledarna sa, broms, stopp, nej. Vi behöver inte bli smartare. Vi behöver inte alltid gå i samma strömning. Alla behöver inte vara på Facebook. Alla behöver inte vara på Instagram eller TikTok som mina små tjejer kommer hem med. Nu är TikTok, det är det senaste nu. Jag har ingen aning ens vad det är. Någon av er kanske kan svara på det här i chatten sen. Men du vet, vi har smarta appar och funktioner hela tiden. Ibland behöver vi bara fokusera på vad är det vi vet. Om vi vet att 70, 80 eller 50 eller 40% av våra bästa kunder kommer från rekommendation. Ja, då behöver vi börja agera på det. Titta på det. Vem är det som rekommenderar? Och de jag intervjuade som hade koll på det här, de hade hela tiden inkommande rekommendationer. De var duktiga på det de gjorde, men de tog hand om sina relationer. Och de visste vem det var som rekommenderade. De visste också varför de rekommenderas. Och det här kan låta lite halvtöntigt, men varför? Ja, men det är för att vi är duktiga på vårt jobb. Nej, så enkelt är det inte då. För att oavsett om du jobbar som advokat eller som med revision eller redovisning eller om du jobbar inom IT eller whatever, det finns 1000 sådana som du som är minst lika duktiga. Så det är inte bara att du är duktig på att leverera. Det har med andra också mjuka värden att göra. Och det är viktigt att ta reda på dem. Det hinner vi inte in på idag. Men det är sådana typer av frågeställningar som är viktiga att ni tar med och funderar kring. Och sen också så här, hur kan vi påverka dem att få fler rekommendationer? För det är också så här, det här är lite spännande. För man,
i början av ett bolag, vi pratade ju om i början när man är en startup, ja, men då har man omtanken kring alla kunder. Alla nya rekommendationer är superviktiga. Man tar hand om allting hela tiden. Men sen när man växer, och jag ser någonstans ett bryt någonstans mellan 20 och 30 miljoner i omsättning, där man måste börja trycka ner ansvaret, liksom, eller fördela ansvaret i organisationen, då försvinner mycket av det här om det inte finns strategi kring. Och ta som ett exempel, jag menar, om du och jag sitter och har en kundlunch eller en lunch med varandra och så säger du Alex, kan du skicka mig saltet? Och jag skickar dig saltet. Det är klart att du säger tack, eller hur? Det är ju en naturlig del av en kommunikation, precis som att du tackar för en rekommendation. Men räcker det? Om jag har varit ute och dina vägnar och pratat med dig i mitt nätverk, jag ger dig ett konkret lead som kanske ger dig en affär värde whatever, 10, 20, 100 000. Jag har sett exempel på flera miljoner kronor i exempel på rekommendationer. Och det jag får är tack. Enbart, ingenting mer. Då tror jag att man kan tappa det där. Och jag tror återigen att här har vi den stora delen. De som är duktiga på det här, de duktigaste säljarna, de har en strategi, de tackar. De bjuder ut, de underhåller de som verkligen ger dem rekommendationer. Och här, hur påverkar det här? Vad har ni för strategi? Ta med de tankarna. Och sen, hur håller vi koll på det här? Oavsett om ni använder CRM-system, Excel eller någonting som är centralt. Så att inte Kalle på sitt hörn håller sina rekommendationer och Lisa på sitt hörn och så vidare. Då ser vi ganska snabbt att det här inte funkar. Ni måste ha ett gemensamt sätt att se vilka är viktiga för oss. Och hur följer vi upp det här? För ni kan ha koll någonstans 1 till 3 månader. Det är vårt genomsnitt där vi ser. Där kan man ha koll på, ja, men just det Kalle eller just det Lisa går med rekommendation. Men sen försvinner det där. Man har inte koll på vilka som rekommenderade under de senaste 3 åren. Det går liksom inte. Men betyder det att de är oviktiga då? Absolut inte. Det är snarare precis tvärtom. Då blir de bara ännu, ännu viktigare. För de har under en lång tid rekommenderat oss. Hur har vi strategi för det? Ja, här går in lite samma sak, men med hur och med vad tackar vi? Jag tror det här är superintressant. Alltså det här är så himla viktigt. Jag hinner inte gå in i de här detaljerna dock, men det här är det som vi ser att de som är riktigt, riktigt duktiga får det här funka. De tittar på det här. Och sen, hur följer vi det här över tid? Lite tillbaka till systemet. Man måste ha en, också en kulturell grej. För det handlar inte bara om system och systematik, det handlar om en kulturell del som är viktig att ha med. Så på den andra tanken på det här då, liksom, att vara inte alltid så himla, försök inte gå över ån efter vatten. Ibland har du, jag menar, titta bara på de kunderna som kommit in de senaste 12 månaderna. Får du då en insikt att oj, 50% kom från rekommendationer, undrar om vi ska börja titta där istället. Istället för att vi sätter en ny Instagram liksom strategi. Jag säger inte att det är dåligt. Är det därifrån du får dina kunder från Instagram? Ja, men gå den vägen. Klockrent. Men jag tror bara att ibland måste man ta det väg tillbaka. Eller ta ett steg tillbaka och titta över hela spelplanen. Och det ser jag att de som har varit riktigt, riktigt duktiga och fått det att funka gör. Och sen kommer vi in på den här sista, insikt nummer 3. Och den här snodde jag direkt ifrån en som sa det. Han sa det direkt. Jag bara, okej, men hur får det här funka långsiktigt? Han sa bara, consistency is key. Jag tycker det är så bra. Du måste vara konsekvent. För det är lite som med allt med förtroende. Jobbar man i snabbrörlig konsumentbransch, alltså business to consumer, det är en annan grej. Business to business dock handlar om att bygga förtroende. Bygga förtroende, det tar tid. Bygga förtroende för dig som bolag, sånt tar tid. Och därför är det viktigt att tänka på att lita på att de här sakerna tar tid. Men över en liten tidshorisont så ger det enormt resultat. Så att det har varit en av de delarna som lita på processen. Och man ska se det här som en process och inte som ett projekt. Det här är inte som en, ja, det låter som att jag trackar ner på sociala medier. Jag säger inte absolut, det är perfekt, det är därför jag sitter här idag. Det är tack vare sociala medier så jag kan sitta och informera här idag. Men många gånger kanske man lägger upp en Facebook-kampanj och man räknar klicken, det är det som är viktigt. Man lägger otroligt mycket pengar där istället för att gå och titta på okej, var någonstans i vårt nätverk skulle vi kunna göra andra typer av affärer. Sen är det så här, du måste systematisera det här. Det här, de här 6 månaderna, det är en egen analys. Det var inget som var konkret som jag fick utifrån dem jag intervjuat. Men de har sagt det att utan systematik då faller det ganska fort. Men det var ingen specifik tidsram, men de kände att ganska fort så föll det. För att
det är ingen som håller i det här. Det är, strukturen måste finnas där, för man kan inte hålla det i huvudet. Vi har för många relationer igång, för många uppgifter kontinuerligt att hålla igång. Så därför så måste det finnas en systematik. Och sen en sista del som man insikt på den här, det var ju att komma med någon typ av culture nudging. Det vill säga positivt i det här, att när man väl startar igång en sån här process, att börja då till exempel jobba med rekommendationer med sina ambassadörer, att hitta, ska jag inte säga säljtävlingar, men tävlingar liksom, eller uppskattning kring att här har den här personen bringat in en ny ambassadör till bolaget. Kan man ge någonting, kan man uttrycka det internt, så är det väldigt, väldigt positivt. Och det gör oftast att effekten kommer igång snabbare. För allt det handlar om, det är ju att skapa ett nytt beteende. Så. För många faller det här sig väldigt, väldigt naturligt och väldigt, väldigt så här, självklart. Men i en större organisation, då blir det oftast en komplexitet. Så jag skulle vilja säga, som någon typ av konklusion på det här, så är det så här att ha verkligen insikt, gå tillbaka, fundera på om ni sitter med de här strategiska delarna. Titta på, okej, var någonstans kommer vår tillväxt i procent ifrån? Fördela 100% på de här tre områdena. Var kommer de faktiskt ifrån? På riktigt. Ta er den senaste kunder eller ta er kundlista. Gå igenom och se, var kom de här ifrån? Och jag tror att ni kommer bli förvånade hur ni faktiskt lägger resurserna idag. Och jag tror att ni ska kunna optimera det betydligt mycket mer och få ett högre resultat. Och sen också, kliv inte på den senaste trenden i allting som är, utan titta, var kommer affären ifrån, och gå på det och gräv där ni står. Det gör otroligt mycket. Jobba mer basic. Och sen den sista saken, consistency is key. Hitta något sätt där ni kontinuerligt gör de här sakerna, så att det inte faller ut, att det blir bara ett projekt och så faller det ut, utan gör det och också ha ett långsiktigt perspektiv på det hela. Så att det inte blir att vi måste se ett resultat på vårt renommé eller på vår rekommendation på 6 månader. För 6 månader är en kort tid. Det kan du göra i en Facebook-kampanj, eller det kan du göra om du köper in möten, eller det kan du göra i andra former. Men det här över tid, så ska man ha en längre horisont. Jag skulle säga 6-18, gärna uppåt 24 månader. Då kommer du börja se ett stort resultat på det här. Och du vet, en person, tänk bara grejen. Om du får en person att rekommendera dig, och den personen år 2 rekommenderar dig till 2 nya kunder, och den år 3 rekommenderar till 3 nya kunder, och så ser du det här, hur det multipliceras. Det blir enormt. Och alla som vet, som har fått rekommendationer, vet att det är de enklaste affärerna vi kan göra. All right. Jag har jobbat på fort. Jag tror att vi ligger typ i tid. Är några minuter över. Det ber jag mig för, lite strul i början där. Jag vill bara säga hej då. Jag vill säga lycka till er alla. Jag hoppas att jag har sänt så mycket värde som möjligt. Ni som vill stanna kvar får jättegärna stanna kvar. Jag kör jättegärna en liten Q&A på slutet. Och jag hoppas att det är okej för mig att följa upp er i ert framtida arbete och se om jag kan vara behjälplig, eller om jag kan sporra eller coacha i någonting. Så tar vi det vidare därifrån. Men återigen, stort tack för att ni har varit med. Uppskattat att ni har tagit tid. Och ha en fantastisk fredag. Fredag den 13.